Välkomna tillbaka till Minecraft på Rennvärlden. Och idag så har vi Dusan 7, Aron King 1907, Elvira och Albin. Tusen tack för er support. Så det ser av det så är vi tillbaka här vid vår vanliga stad som fortfarande typ inte har något namn, men hubbstaden, liksom spawnvärlden och allt vad man brukar kalla det för. Jag har ju i princip faktiskt kört klart 1.17-uppdateringen. Det som liksom finns kvar att göra just nu, det är att skaffa en blå axolotl, vilket kommer ta extremt lång tid. Och sedan är det också att skaffa drip leaves, men de kan man bara få från wandering traders, vilket också då är väldigt låg chans. Så att det kan jag heller inte ha som mål för en video, för att båda de sakerna är bara chansningar och tar tid. Så att det kommer vi försöka fixa i tiden förr eller senare. Men ni har i alla fall bett mig köra lite mer här på den världen, och jag förstår det, jag älskar den världen och jag vill fortsätta såklart, men problemet är att jag liksom i princip bara väntar på 1.18, för att det kommer komma så sjukt nice grejer där med liksom The Dark Deep, The Warden, alla grottor, och då har vi mycket att kolla in på, men det är lite senare i år. Så det jag skulle vilja att ni gör är att ni skriver liksom vad ni vill att jag ska bygga här på Redman medan vi väntar på 1.18, ifall ni vill ha sådana här videos helt enkelt. Och på tal om videos, här har vi nu Nethervägen som jag håller på att bygga på. Vi har kommit ganska långt faktiskt. Jag höll på att bygga den här under en stream nyligen, och som ni ser så är den nästan halvfärdig till djungelstaden i alla fall. Vi ska alltså bygga sådana här tunnlar överallt, för att här kan man liksom flyga runt fritt. Det är stort utrymme och så åker man heller inte in i massa väggar hela tiden, så det är mycket, mycket bättre. Men något jag nästan tänkte att vi kan hålla på med i dagens video, det är väl att fortsätta med advancement. Olof har redan klart ut det här, alltså han har gjort alla advancements, även de som har kommit till 1.17 är jag rätt säker på. Men jag ligger ju steget efter såklart, så att jag tänker att idag så kan vi väl försöka på lite fler sådana helt enkelt. Och det första vi har, det är såklart att ta ut en ghast ur Nether till Overworld och sen besegra den. Och jag byggde ju faktiskt en portal till det, så jag ska försöka hitta tillbaka dit och sen ska jag försöka på det här en gång till. För att det var väldigt trixigt helt enkelt, men jag vet att Olof lyckades och då tror jag att jag också kan lyckas om jag försöker tillräckligt. Oh, vänta lite. Pigstep! Okej. Två pigstep, what? Det här var så ett skämt. Och där är fler kistor, vänta lite nu. Tänk om det är ännu fler pigsteps. Åh, fast en diamantspade är väldigt trevligt. Två netherite, ancient debris. Oj, vänta, här är en portal. Så här har ju någon varit helt enkelt, men det här är inte min portal. Vad i hela friden? Så någonting, här har vi portalen. Och Olof verkar ha byggt om den helt enkelt, för han har ju faktiskt lyckats med det här, så att han har väl ordnat till den ordentligt. Så det vi måste göra är att lura in en ghast dittill. Och så jag kommer ihåg det, så är det här svårare sagt än gjort. Jag tror att det var många månader sedan vi försökte det här, men man brukar behöva bara åka på motsatt sida och sen får den att liksom flyga framåt, för att ghast flyger bort från spelaren för att kunna skjuta från lång distans eller något. Så jag borde bara behöva liksom befinna mig i närheten här. Tänk om man kunde liksom använda leash på ghast, bara rycka med dem. Kom igen då, gasten! Dit in vill du! In i lilla portalen! Eller hur? Kom igen! Andra hållet! Inte hit! aj, okej. Okay. Varför kommer de liksom motsatt? De borde... aj! Nej! dumt! Tydligen kan fiskespö möjligtvis hjälpa oss, så att jag tänker att vi craftar ett sådant. Kom se! Nej. Kom då! Okej, nu ska vi se. Yes! Det här fungerar. Och den tar lite skada från det här. Så ifall vi är skickliga, då borde vi kunna få in den. Kom då, gasten! Kom se! Oh! Det här fungerar väldigt bra faktiskt. Det är så här man ska göra. Nu har jag lärt mig. Nej! Portalen! Eller vänta, betyder det att gasten gick igenom? För att den försvann. Det där är en annan gas förresten. Hörrni, det återstår att se. Jag tänker att vi tänder på. Och så hoppas vi att den inte har försvunnit nu. För förra gången, då försvann det ju när jag kom in i Overworld. Hallå? Nej. Vänta lite nu. Vi har fått en portal ner i grottan igen. Attans. Den här gick också sönder tydligen. Okej, den går in där. Men om vi går ut, då hamnar vi typ i grottan. Vilket inte riktigt stämmer. Men precis, jag hamnar här. Varför är det så? Kom då! Yes! In! Nej, va?
Ja, oh, den här är svår hörni. Den är riktigt, riktigt svår. Men hörni, jag får dra mig tillbaka lite grann igen. Det här är typ det svåraste advancementet jag kan komma på. Jag lyckas inte. Tyvärr fick jag slut på fireworks så jag måste gå hem igen. Och jag tänker att vi provar på lite 1.17 advancements istället. För de är ganska roliga. Det är lite mer så här jätterna och axelotter och liknande. Så vi tar och provar på dem istället så länge. Så, pass på min påfyllning här. Man känner sig typ kraftlös utanför grejer nu så här lite stage i spelet. Då drar jag tillbaka till min 1.17 outpost. Och så ska vi prova på att klara ut de här uppdragen helt enkelt. Och det första vi har det är whatever floats your goat. Och då står det get in a boat and float with a goat. Så vi ska alltså åka båt med get och få den att flyga. Så jag antar att vi måste åka ut över en klippa med båt med get och överleva. Eller inte överleva, det kanske inte spelar roll. Men vi ska prova på i alla fall. Så här har vi alltså en båt och här har vi vår get. Och nu tänker ni säkert att du kan ju bara hoppa ner rakt här. Det här räknas ju som att flyga, eller hur? Men det här känns lite mer episkt. Och du geten, oroa dig inte. Det är vatten rakt under oss. Då så, är du redo lilla får? Eller get menar jag, förlåt. Jag tror att det här... Ja, det där räckte. Vi behöver inte ens åka. Men det är klart att vi ska åka. Woo! Så... Och du, bara för att du var så himla modig så tänker jag att du får friheten. Varsågod, du får behålla båten och allt det där. Hej då! Sen då så har vi ett uppdrag med axolotls och det är The Healing Power of Friendship. Team up with an axolotl and win a fight. För som vissa av er kanske vet så är alltså axolotls rovdjur så att de hjälper till i fighter ifall man har dem och lägger ut dem från en hink helt enkelt. Så nu måste vi bara hitta en sån här undervattenstad och så måste vi hitta drowns och sen släpper vi alltså ut axolotls och då kommer de attackera åt oss. Så de kommer liksom... fixa fighten. Oh, där har vi lott. Okej, tjenare. Oh, fint ställe hör du. Ska också sno era skatter gärna. Oh, treasure map, nice. Okej, då ska vi se här. Axolotls, go! Attackera! Fighta åt mig! Hjälp till! Oh, nej! Varför? Oh, de attackerar tillbaka snart. Kom igen, Donny! Vi klarar det! Yes! Jag ska plocka upp min axolotls här innan de blir... Nej, där har vi en klarade sig. Okej, här, kom, du måste dra. Fort. Oh. Så axolotls, de är bra på att fighta. Men man behöver nog lite av en armé för att besegra sådana där drowns. Och så tur är så är det exakt vad jag har. Axolotls, go! Nu ser ni hörni en intensiv fight mellan 4 axolotls och en mini-drown. Det kommer bli krossat så. Japp, det har varit mycket enklare när man har en armé på sin sida liksom. Okej, axolotls, ni får också ha det trevligt här i naturen. Nu har ni en helt egen stad för er själva, så njut av den helt enkelt. Så får ni ta hand om er. Hejdå! Härnäst har vi uppdrag att ta bort vax från ett kopparblock. Så vi lägger ut ett kopparblock, vi häller på lite vax. Och sen med yxan så kan man ta bort det sådär. Wax off. Så nästa sak vi ska göra det är att gå på powdered snow. Och det kan man faktiskt göra om man har på sig läderskor. Det är helt enkelt lite som att ha sådana där snöskor i verkligheten med liksom en stor yta. Så om jag nu har gjort det rätt så borde vi helt enkelt kunna plocka upp ett block snö. Och så lägger vi ut det där. Och då ser man att vanligtvis sjunker man. Men om vi nu slår på oss dem där kan vi gå! Nice! Det är en ganska cool feature liksom. För då kan man göra liksom vägar och broar och sånt som bara läderskor funkar på. Då ska fågelskådarduno få kliva fram. För nu ska vi ta fram ett spyglass. Och så ska vi spionera på både papegojor och på gas. Och det här blir liksom två flugor i en smäll. För kolla. Först och främst har vi en gast rakt där. Uh-oh! Och det är väl alltså på vägen hit till djungelstaden. För här har vi också papegojor. Ja, det här var fint. Det är roliga. Alltså, det är fina advancements i den uppdateringen. Det tycker jag. Åh, djungelstaden. Det var ett tag sedan jag var här faktiskt. Här kan vi nu bara kika ut överallt. Och hörni, vips så där så har vi faktiskt klarat ut nästan alla 1.17 advancements. Det finns ett där man ska använda liksom ett lightning rod. Och jag förlorade min trident för länge sedan plus att det inte är storm just nu. Så att jag kan inte riktigt göra den ännu. Men vi kommer ordna till det. Jag vet att mycket jag säger blir så här, ja vi fixar det senare. Men det är så det blir tyvärr. För att man hinner inte göra alltid en video för att det tar lång tid. Men det jag däremot kan göra är att sticka in i the end. För där har vi ett gammalt advancement som är att man ska flyga 50 block upp i luften med hjälp av shulker-attacker. Så här högt vi måste flyga. Och det här är inte alls, utan det går in hela vägen ner dit. Oh, wow. Det här kan bli svårare än vad jag trodde faktiskt. Shulker, var inte blyg nu. Hoppa fram. Okej, och så boom. 50 block. Alltså gud, vi borde kanske typ bygga mer på vägen. Jag vet inte om det räcker med att den här skjuter på mig. Jag tror hon behöver ett färskt torn nästan för att vi har typ besegrat de flesta shulkers här inne.
Och den, ja, min avtar ju nu. Och nu är jag lite fucked upp dessa för att den ens ska kunna skjuta mot mig. Kom igen, Shulkard! Du får fortsätta. Oh, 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 oh. No, no! Oh, nej.